Question. J'ai trouvé qu'au début du match, vous aviez un peu les jambes lourdes. Est-ce que c'est vrai? Réponse. Non, je cours bien en ce moment, même au début du match. Han har magrat. Le seul problème, c'est un problème de concentration qui parfois me fait rater des points faciles. Det är ett gott tecken. Då är han säkert vältränad. Well, I always want to win, you know. I mean, I always go out and think positive, you know. So I mean, before the match, sure I want to win my matches, every match I play. Disciplin, det är vad han har. Vinna vill ju alla. Men de är få som orkar med den hårda drillen. Den drill som är själva förutsättningen för att bli bäst. Det går inte att önska sig till att vinna. Borgs värld i ritualens, disciplinens. Varje gest, varje gång han torkar sin racket, löpträning, vila, presskonferens. Allt ska följa ett bestämt mönster. Det är just detta han lär sig nu. Disciplinen har varit slapp under vintern. When you start playing tournaments again, the concentration you need is right. The tournament is here now. I can't really, like, I've got to be thinking in the back of my mind about my match, and now practice is very serious because if you're not playing a tournament for a month, it doesn't matter if you miss three shots. What does it matter? But when the tournament is coming next week, then you have to concentrate on every ball because you know once the match comes, it'll hurt you very much. Är han koncentrerad eller inte? Det är alltid svårt att säga med Borg. Kloster har han gått om i alla fall. Bertolucci, 4 jeux à 3, première manche. Bertolucci leads 4 games to 3, first set. I think Borg is still Borg. Borg har varit med på presskonferenser sedan han var 16 år gammal. Nu är han i Monte Carlo och vi talar engelska. Någon av oss förbereder den första frågan. Hur känns det efter matchen? Denna fråga är oundviklig. Den ställs vid varje tillfälle. Det är en artighetsgest. Nästan som att säga, god dag. Hur står det till? I had a few problems to concentrate in the beginning, but then after a while I got my mind together and I started to play. Frågor och svar. Samma. Do you think that you might have had an easier time had you been a player like Roscoe Tanner who serves and volleys instead of the marathon games that you used to be playing? No, I think that doesn't make any difference. I mean, I always had my ground strokes there, and I mean, now I find my game back. Now I just need to play matches. So I don't think that have any difference at all. That is what you've been doing, trying to find your own game, or have you tried to change anything? No, I didn't try to change anything. Just try to work on my game. I mean, the way I was playing before I stopped, before my holiday. And so now I've just been working, you know, exactly to get my game back. Why did you qualify in Monte Carlo last time? Vårt språk, sportspråket, det är trubbigt, onyanserat och därför svårtolkat. Hur många värderingar kan vi egentligen lägga i, you know, tournaments och qualify? 77 or 78. I played the qualification here in Monte Carlo. That was the last. You won it, surely, wasn't it? Yeah, right. That was the last time I qualified. Last time. Yeah. And you still had to qualify then? Yeah, this tournament here. Come on. Do you feel, for instance, it's sort of an insult to have to qualify? Well, if you put it this way, I don't like it, you know.
Then again, it might not be an advantage to start playing as a qualifier and then get to know your own game and instead of jumping straight into a tournament proper. Well, not really exactly. I prefer not to qualify, even if this is my first tournament. I mean, even in the qualification, you have to win quite a few matches and then you start your tournament. So, I mean, I prefer just to go straight into the tournament. Lennart Berglin vann i Monte Carlo 1947. Nu är han coach och oumbärlig för Borg. Han ordnar banor att träna på, spelare att träna med. Idag är det McNamee. Han sköter hotell, resor, massage och vila. Han skyddar Borg, skäller på honom, råder honom och förstår honom. Burken, som han alltid kallat honom. Berglin rör sig lite struttigt och han böjer sig inte efter bollen. Han är nyopererad i buken, ett stort sår, och han måste hålla sig stilla. Berglin är ovan vid det. Normalt står han över operationer. Han är en fysisk person, som Borg. He changed the game because before with the players like Anastasi, like Orantes, was a different game. He changed completely the game and I think he has a reason because if you want to win a tournament like Paris, best of five for 2 weeks, you have to be maybe you must have more physique than tactic. Lennart Berglin är en duktig person och han tänker med hjärtat och han har ett uttryck. In i skiten, säger han. Och det är inte sagt för att vara smaklös eller respektlös. Han menar, in i spelet med allt du har. In och slåss och spring och kämpa och kasta upp bollen högt nog i serven. Han menar, in med hjärtat och koncentrationen. In med fotarbete och längd i din backhand från baslinjen. Vrid axlarna. Dra tillbaks racketen. In med hela Borg. In i matchen, i spelet, i allt. Med allt. In i skiten. Det är taktiken. Spelet måste tas i sin helhet. Inte i delar. Berglin och Borg förstår varandra på den punkten. Borg is also, I mean, he's the quickest player in tennis, so I think that his fitness would be his most serious problem. Berglin är orolig för Borgs racketar. När de började träna hade de 40 stycken. Nu är det bara 3 som fungerar. Senorna är tunna och hårt strängade. De går av. En sena har släppt på den här racketen och trycket mot ramen blir ojämnt fördelat. Berglin tar något skarpt, en kapsyl ser ut att vara, och skär av de andra senorna för att lätta på trycket. Annars skulle ramen spricka. Imorgon får de en ny sändning med 32 racketar. Nu när Borg måste kvala går det åt 60 stycken under en turnering. Att försöka bli bäst i världen sker inte utan kostnad. Kostnad och disciplin. Well, no, I don't think a new period is going to start. I mean, I just had a break from the tennis. I'm back playing the tournaments again. I mean, it's a little bit different now. I have to play the qualification, but otherwise, it's exactly the same as before.
this one? I think it is. Vad ska du göra med de här rekorden? Du kan ju inte käka dem. Nej, det är en sak som är klar. Det kan jag inte göra. Men när man blir så här med 75 år. Man sitter hemma då. Kan man titta i böckerna. Det här gjorde jag. Men det är alltid det man vill göra som tennisspelare. Att man sätter upp sina mål. Och försöker göra så gott man kan. Finns det rekord man kan slå så vill man gärna göra det om man har chansen att göra det. Nastase sa att vi spelar tennis och du spelar någonting helt annat. Vad är det du spelar då för någonting? Ja, man ska inte lita så mycket på vad Nastase säger. Jag spelar nog lika mycket tennis som de gör. Kanske skillnaden är de sista åren är att jag har varit väldigt jämn. Ta de två sista åren nu har varit 78-79 har varit mina bästa år. Och upp nu till Wimbledon 80 har jag spelat perfekt tennis. Så det är sällan att jag har varit väldigt ojämn. Det är sällan att jag har gjort en dålig match. Sällan att jag har gjort en dålig turnering. I regel om jag kommer över kanske 3-4 omgångar så går jag i regel till final. Förlorar där eller vinner finalen. Och det tror jag är det starkaste som jag har som en tennisspelare. Well, he has a few more years. I don't know, I cannot say exactly how many years, but probably another 3-4 years, maybe more, who knows. But right now he's playing, he's in the top of his game and he's playing very well. And I just hope it's not going to take too long because we have to have our life too, you know, like a family life, to have children and everything. But he's, you know, he's really happy with his tennis right now. Talar du rumänska? Det gör jag inte. Jag förstår lite och jag kan alla fula ord kan jag på rumänska. Och det är det första man lär sig på det språk man vill lära sig. Va? Men jag hoppas kanske om ett par år eller i framtiden att lära mig mer och mer. Men det, jag älskar det till exempel. Kan du säga det på rumänska? Tjubesk heter det. Inte dåligt. Nej, bra. Det måste jag lära mig när jag ska gifta mig. Det måste jag veta vad det heter på rumänska. Det är kolossalt viktigt alltså att serva bra på gräs. Den saken är klar om. Och som underlaget är för närvarande så kan man inte så mycket på baslinjen utan man försöker komma framåt så fort som möjligt för att avgöra bollen där. För att spelar man med låg stöd på baslinjen så vet man att det är väldigt svårt att göra några passerslag. Men att stå och träna en serv hela tiden, det är ju fruktansvärt ansträngande för ryggen och knappast särskilt bra. Ja, vi gjorde det 1976. Då var det väl cirka 2 timmar om dagen och det var ju där han fick ont i sin magmuskel, men efter det har Björn servat mycket bra. For the last 4 years we've been traveling together and living in the same hotels together and you know it's almost exactly like Björn. It's true. But he's a very nice guy to be with. He's really nice. You play a lot with him? Yes, I play a lot with Lennart and we always fight against each other when we play, you know, we like to beat each other very much. Do you, Lennart and you, ever play against Björn? Yes, sometimes we do and sometimes we even play on points, you know, and Björn always makes fun of us because he beats us so badly. He so, never lets you win? No, never. He never lets anyone win. Vet du, vi inte fattar när du spelar tennis oavbrutet hela tiden och i den takten också, att din kropp håller överhuvudtaget. Ja, det gäller att hålla efter kroppen. Till exempel Lennart
som ger mig massage då och då. Jag menar, han ser efter att jag inte får några skador eller någonting, och det är väldigt viktigt. Om inte Lennart skulle göra det, då skulle jag säkert få mera skador än vad jag har haft. Jag har haft väldigt tur med skador. Och det tror jag tack vare Lennart har sett efter min kropp och allting. Och det är det viktigaste. Så fort skador kommer till, sen börjar problemen. Är Mariana medveten om att hon gifter sig med både dig och Lennart? Det hoppas jag inte. Hoppas hon är medveten om att hon gifter sig med mig. Men jag hoppas i framtiden att hon är medveten om att Lennart kanske får vara barnvakt i framtiden.